Jo, men jag tror det här kan funka rätt bra. Det här. Om man bara ställer den. Det är inte att man tar med typ ena missa liksom. Ja. Försöker få lite lupa. Jag bara hoppas att man inte träffar just. Va? Jag bara hoppas att man inte träffar just. Nej, jag har ju sån skydd på mobilen också. Ja. Nu kör vi det hyfsat bra då. Det kan vara ganska känna på här. Ärgen vän, men... Ja, spelet går ut på att man springer den här. Ska försöka rädda. Skjuta mål. Man får också skjuta mål med fötterna. Man får bara rädda med den här. Halva slag. Genomiskt bara. Fem, sex, sju, åtta, nio, tio. Nu. Kör. Två, tre,
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Klara för att gå. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 10. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. Kör. 1. 2. Kör. 10.